Ja, humanismen kan ta sig många uttryck, till exempel i form av icke-religiösa ceremonier. Men humanisternas huvudfokus är och förblir kampen mot orättvisor och förtryck som skapas av religion och vidskepelse. Den här kampen förs framförallt i media och i debatter, seminarier, böcker och tidningar. Sverige har ju kommit ganska långt vad gäller just jämlikhet, förnuft och individens frihet och är redan ett av världens mest sekulära samhällen. De största utmaningarna ligger därför framöver utanför Sveriges gränser. Ja, att det handlar om att bekämpa lidande och att världen är orättvis och vi som har haft turen att inte bli lika drabbade som de flesta andra har en plikt att hjälpa de människor som har det svårt. Det är väl summan av det hela då. Och jag ser ju gärna att humanisterna och den samling av skara av människor vi som ansluter oss till humanistisk sätt att se på världen och livet är ett starkare stöd faktiskt, framförallt till kvinnor och barn och homosexuella runt omkring i världen. Jag tycker nog att humanismen framför allt behövs på andra ställen än i Sverige. Alltså just den internationella humanismen tror jag är det viktigaste. Och att vi finns som ett stöd för människor som inte kanske tror på övernaturliga väsen. Och för just kvinnor, homosexuella, människor med en tro som avviker från sin teokrati eller religiösa regims. Och att vi finns där för att stötta de människorna både genom biståndsverksamhet och genom att sprida idéerna om sekularismen. Du bestämmer ditt eget liv. Du skapar meningen med ditt eget liv. Och ditt liv blir precis så bra som du gör det. Det finns ingen annan som bestämmer.